april. Och det är Major och Masters månad. Det syns här i 18 minuter. Rond 22 är såklart draperat i grönt. Ibland är det ju så dåligt som man bara kan skratta. Alltså. Ludvig Åberg söker formen inför nästa Major-attack på Augusta. Och vi snackar humör när det går emot. Jag blir sur och bitter, men jag blir aldrig arg liksom. Ja, jag så här, går och muttrar på mig själv. Trots 2 raka kvalmissar, planen för den mesta kavaj ligger fast. Exklusivt om Team Åbergs taktik den här gången. Favoritskap eller förväntningar, de har gått upp ännu mer från förra året. Det blir ännu mer Ludde-golf i enminutstipset. Det som Ludde gör väldigt bra. Testa det här nu. Lycka till! Och så möter ni Sveriges superkända men ändå hittills ouppmärksammade nya makthavare. För mig är det en jättemöjlighet att kunna växa golf och det tror jag är bra generellt för världen. Från Minecraft till Klicks. Världens tv-spelskung Jonas Mårtensson styr nu över ett av livlagen. Och hans lagkapten Martin Keimer, före världsettan, slår tillbaka mot livkritiken. No one owns the game of golf. Detta och mer i det här avsnittet. Andra sidan, en rapport från Linus Liljedal. Sista frågan, Ballesteros-tävlingen rullar vidare såklart. Ni är välkomna nu till Rond 22 som väldigt mycket kretsar kring The Masterplan 2.0. 18 minuter sponsras av Case Kapitalförvaltning, CV Collection, Echo Golf. Allra först i 18 minuter, Rond 22. VTV kan berätta om att det råder en intensiv maktkamp om miljonerna runt Ludvig Åberg. Här är nyhetsläget. Samtidigt som Ludvig genrepade inför Augusta och missade katten i Texas. Det är stor dramatik med höga insatser på PGA-touren en bit out of bounds. Det råder just nu en infekterad strid med just Åberg som spelaren i mitten. Kort bakgrund. Under sin korta succékarriär har Los Angeles-baserade Wasserman varit managementbolaget som har styrt upp allt med affärerna och avtalen kring Ludvig Åberg. Men agenten som har varit registrerad på firman, Butler Melnick, har nyligen med omedelbar verkan hoppat av bolaget och startat ett eget. I'm sorry, did you say a specific name? You said it's who there? Yeah, Butler Melnick, please. Åberg och ytterligare 3 spelare har valt att följa med agenten och därmed också lämnat firman Wasserman. Butler. Oh, I see. He's no longer with the company. He was, so. Det gäller vinnarnamn de senaste säsongerna som Sepp Straka och Austin Eckroth. Och dessutom Kevin Kistner som ju har varit med i TGL-golfen och parallellt med sitt spel startat en karriär som tv-kommentator. Det handlar om stora belopp i det som är på väg att bli en rättstvist. Ett vanligt agentupplägg kan vara att varje spelare betalar en månadsavgift plus mellan 20 och 30% av alla tecknade reklamavtal. Butler Melnick har alltså plötsligt stuckit från Wasserman med ett omfattande värde till sitt nybildade bolag Long Game Sports Management som nu står registrerat för Åberg och de andra spelarna. VTV har sökt båda parterna. Wasserman har bekräftat Melnicks avhopp och att en juridisk process har inletts mot honom. He's deactivated. Okay, he's deactivated. Det är alltså mitt i den här mångmiljonkonflikten, i dollar räknat, som Ludvig Åberg ska hitta lugnet och formen. Vad ska du ha vunnit för att du ska vara riktigt nöjd med karriären? Ja, jag vill verkligen vinna en gång till på LPGA. Det spelar egentligen inte så stor roll vad det är. Självklart hade en major suttit fint, men jag vill vinna en gång till i alla fall. Första starten på Augusta. Now driving, Ludvig Åberg. Debuten i en major. First major. Det är bara ett år sedan. That could happen if Ludvig is the winner at the end of the day. Ludvig Åberg utmanade om seger på ett för de flesta helt sensationellt sätt. Åberg för birdie.
Men den som hade följt VTV och kollat 18 minuter visste ju att det var just den historiskt höga målsättningen som han och hans team hade med sig redan till debuten. Och vilken är den nedskrivna målsättningen? Ja, det finns ju en viss grön kavaj på Augusta som ligger överst på mållistan. Blir det en grön kavaj? Ja, jag tror det. Find it. He's got it. Yes! Who needs experience? Första gångsspelare på banan som anses kräva allra mest när det gäller erfarenhet. I tävlingen där rookies ofta förpassas till en köplats. Men Ludvig Åberg hade en arm i en ärm på den där kavajen. Han fängslade publiken, utmanade om titeln, pressade världsettan ända fram till det andra slaget på det 11:e hålet under det sista varvet. Careful. Oh dear. First big mistake. Drömchansen drunknade i dammen in till 11:ans green. Och Ludvig Åbergs reaktion blev en världssuccé. Sättet han hanterade plumpen gjorde honom i en enda dropp till en än större publikfavorit. Att skratta bort en miss har blivit ett av Ludvig Åbergs alla signum. Att behandla en motgång med ett leende, ytterligare en detalj för världen att gilla med vår svenska svingstjärna. Lättsamma att garva bort misstagen, försöka hela tiden tänka. Ja, och just det där var såklart en sak att ta upp mellan slagen senast vi sågs. Att stanna golfbilen, tysta klubbskramlet för att reda ut. Är leendet i motgång verkligen på riktigt? Lite hand i hand med det som vi pratade om tidigare, att vi gör så pass mycket träning och grejer hela tiden för att hålla koll på alla de här grejerna, och sen när vi väl spelar, ja, men då spelar vi med vad som än kan hända liksom, tycker jag. Och sen det är klart att alla kommer göra misstag, alla kommer inte spela en 72-hålstävling perfekt. Det är väldigt, väldigt svårt. Jag tror inte ens, vad ska man säga, Tiger Woods gjorde det när han var som bäst. Så att var okej med att det kommer lite misstag emellanåt, och när man gör misstag, all den här träningen som vi har gjort då, förhoppningsvis är det misstaget på rätt sida. Så att man har en slag tillbaka eller liknande. När du har försökt le bort en miss, är det på riktigt? Eller är det försöker du övertyga dig själv också? Nej, jag skulle säga det på riktigt, ja. Absolut. Utan det är ju mer liksom att, vad ska man säga, ibland är det ju så dåligt som man bara kan skratta ut det. Alltså, vad ska man säga, ibland blir det lite som så här, vad ska jag göra? Ska jag ställa mig och gråta här mitt på färg? Det kan jag ju inte göra. Och jag kommer aldrig vara en kille som slänger klubbor eller blir arg eller alltså sådana grejer. Utan det är väl mer mitt sätt på att hantera det, om man ska säga så. Aldrig en klubba? Jag har faktiskt aldrig tagit sönder en klubba. Ja, det är starkt. Jag blir lite sur. Jag blir sur och bitter, men jag blir aldrig arg liksom. Ja, jag så här, går och muttrar för mig själv. Ja. Jag har 115 och försöker slå ett 115 över vatten. Så lite medvind, försöker slå ett 110-12 slag, tror du? Vad sa du? 115 och lite medvind över vatten. 110-112, sånt. Och vad har du då? 50. Lite höger. Släpper den lite högre. Yes. Men är den kass? 7 meter höger? Ja. 1 meter kort? Något sånt. Ja. Kass. Det är så nice. Men den låg bra, va? Ja. Jag peggar upp. För ett år sedan sa du att du nästintill skulle hellre titta på Liverpool än sista 9 på Masters. Så är det. Ja. Har du ändrat uppfattning? Ja, nu igen. Får jag säga 0-0 mot United hemma? Ja, exakt. Masters var ganska kul. Ja, det var lite roligt. Ludvig Åbergs suveräna teknik är såklart en förutsättning för att vara med i den där globala golftoppen. Men hans orubbligt goda humör, den genuina spelglädjen, ja, det är ytterligare en faktor, både för att vinna tävlingar och publik. I know that we've extolled a number of times the talent, the future of Ludvig. Åberg är inte rookie längre, men fortfarande färsk.
Likväl är han en nyskapare som snabb, skicklig och dessutom ovanpå allt med ett humör som också det är svårt att slå. Ludde och leendet. Båda kommer tillbaka till Augusta som tävlingens stora favoriter. He's here to stay for sure. Så, hur coachas han den här gången? Ja, förra vintern och våren så kunde ju teamet runt Åberg skruva upp en debutant som inte hade någonting att förlora. Allt att vinna i Major-debuten. Den här gången så är det en etablerad världsstjärna som kommer dit. Med helt andra krav och förväntningar på sig. Han söker formen nu efter 2 raka kvalmissar dessutom. Peter Hansson är coachen, rådgivaren som vet precis hur det är att nästan vinna på Augusta och sen komma dit igen. Ettans green är väldigt, väldigt kraftigt lut här i början. Så egentligen börjar ju inte greenen förrän 10-12 på som ni ser här. Tillbaka till de gamla anteckningarna. Flaggorna sitter ju ofta på exakt samma ställe. Fram med de egna erfarenheterna. Bana som ser enklare ut strategiskt än vad den egentligen är. Ja, teamet runt Ludvig Åberg tar ny sats. Och de gör det egentligen utifrån bästa tänkbara förutsättningar. Nästan vinst i fjol och färsk seger tidigare i år. Det som behövs det är att vara komfortabel i den situationen. Och förra året om du kommer till Augusta som första major och du är så komfortabel och spelar så bra. Nu har han 1 års erfarenhet, en stor vinst bakom sig. Den erfarenheten kommer att vara enormt viktig. Det är kvittot på att jag har vunnit och slagit de bästa motståndet på en svår bana. Ta med sig det till Augusta, det kommer att hjälpa jättemycket. Hur är skillnaden då att komma dit som en debutant med allt att vinna? Eller nu en som har en tung titel bakom sig, en nästan kavaj och rätt rejäla förväntningar på sig. Alltså, det är klart att favoritskap eller förväntningar, de har gått upp ännu mer från förra året. Men det var rätt intressant att även Ludvig som första års proffs, första gången i Major, han var ju fortfarande med upp och hade höga förväntningar förra året och lyckats leverera. Så det ser jag bara som positivt. Slaget i vattnet på 11, var det bara en tillfällighet eller var det press? Jag skulle säga tillfällighet. Lång väntan innan ett slag, svårt slag. Ett av de svåraste slagen på hela banan. Står högt uppe, det blåser lite grann. Väntan kommer in, ett misstag, men det är jag inte så intresserad av egentligen. Misstag kommer vi alltid göra, det är ju reaktionen efter. När han går därifrån med ett smile på läpparna och egentligen skakar av sig det på ett fantastiskt sätt. Chippar upp, spelar vidare 12 till 18 som ingenting har hänt. Det är lite unikt. Det är ingenting man ser speciellt ofta. Det hade du kunnat ha nytta av 2012. Det hade jag. Det är mycket Ludvig gör som jag hade nu haft nytta av i min egen karriär faktiskt. Eller vi alla. Eller hur? Eller vi andra. 1 år har gått nu sedan Ludvig Åbergs Major-debut. 13 år har runnit iväg sedan Peter Hansson också var nära den där mytomspunna titeln. Paralleller finns alltså. Men också en viktig skillnad till den här gången. Ta oss tillbaka till dina tankar. Vad hände med dig när du liksom upptäckte att du var där uppe? Ja, det är rätt intressant. För om man jämför nu så Ludvigs vinst igen. Nu är det så många år sedan jag var med uppe och slog 2012. Men jag hade några bra placeringar. Jag blev 3 på VGC-tävlingen i Doral. Jag blev 5 på VGC-tävlingen Matchplay. Spelade bra i Tampa, topp 5 till. Så jag hade många bra topplaceringar. Och givetvis bra form in mot Augusta. Men jag hade ju inte vinsten. Så att jag tror att det kan ju ha gjort också att när du då går ut i ledarboll, leder med ett slag. Lite oförberedd för den situationen att vara i en så pass pressad situation. Så sista dagen, om man tittar tillbaka på den, vilket jag har gjort några gånger, att friheten fanns inte, positiviteten fanns inte, det här att få fram bollen till hål, våga spela ut. Och det är mycket det självförtroendet som jag tycker att en vinst ger. Det känns som det finns möjligheter och han är ju på en bra plats. Sen är det, vinna i golf är otroligt svårt. Det är bara så. Det är liksom,
och du ska vinna 1 av 4 majors. Det är en otroligt bra insats som krävs att saker och ting står rätt. Så det bidde en ärm. Det blev en ärm. Han trädde in den. Det är väl någonting som vi har snackat om lite grann. Har du gjort det? Att jag trädde in min ena ärm 2012 och han trädde in sin ärm. Men ingen har ju dragit på sig kavajen. Så att, någonting som vi jobbar efter. Det hade ju varit häftigt att få en svensk och ta på sig den här gröna kavajen. Storlek? Ja, men jag tror han är nog large nu. Så det har gått upp från medium till large. Eller large till XL kanske. Eslöv just bakom kröken, precis som Masters. Hur drillar Ludde? Ja, det ska vi visa här nu tänkte jag. Axel Oskarsson, golftränare sedan 10 år tillbaka. Nu är det dags för dig att få lite tips från mig. Det ska vi visa här nu tänkte jag. Lycka till! Övningen, Helldrill eller Ludvig Åberg-drillen, du väljer själv. Greppa vänster hand som vanligt. Höger hand läggs på, men får aldrig greppa så. Utan bara ska ha ett tryck mot greppet genom hela svingrörelsen. Det här ska vi göra för att se till att högerhanden är mer aktiv genom baksvingen och håller emot klubban och inte bara drar sig på detta viset. Så vänsterhanden greppar vi som vanligt. Högerhanden kommer bara läggas på så här. Vi håller handen så här. Målet att bibehålla tryck i baksvingen utåt ifrån kroppen. Och sen härifrån rotera igenom hela vägen och bibehålla trycket på skaftet. Så handen går på greppet så här. Det krävs lite styrka för att klara detta. Det som är svårt är ju just att våga rotera och fortsätta rotera genom hela svingen. Vi ställer upp oss, handen läggs på från sidan, svingar bak, rotera igenom. En extremt svår övning. Ludde är grym på detta för att han svingar mycket med kroppen och väldigt lite med armarna. Lycka till! Det här är 18 minuter, rond 22 och vi lämnar nu uppladdningen inför Augusta och Masters för en träff med en mycket intressant, helt färsk makthavare inom elitgolfen i världen. Han som är pappa till världens genom tiderna populäraste tv-spel basar numera för ett av lagen på LIV-touren. Häng med nu ner till Valderrama och möt den svenska affärsmannen som är med och ritar om den globala golfkartan. Både analogt och digitalt. Jag är en så golfnörd som det kan bli. All min ledig tid så spelar jag golf liksom, eller tittar jag på golf. För mig var det liksom match made in heaven. Jonas Mårtensson, tidigare bossen bakom Minecraft, numera chefen för Cleeks Golf Club, en rutinerad superstar i affärs- och videospelsvärlden. Sen ungefär ett halvår tillbaka en ganska skygg och färsk innovatör inom toppgolfen. Att dels kunna jobba med golfen, vara runt de bästa golfarna i världen och sen göra det som jag tycker är spännande, vilket är att bygga bolag. Henrik Stensson är alltså inte den enda svensken på LIV-touren. Cleeks, som är ett av de 13 lagen, styrs egentligen helt av svenskar. Agenten Johan Elliot har lagt grunden och nu längst fram finns Jonas Mårtensson som general manager. Jag är ju som GM för det här laget, så är jag ju ansvarig för alla delar, inklusive performance för laget.
Men jag kommer inte vara den som står bredvid Martin Kaymer och säger hur han ska svinga. Eller, utan det handlar mer om, det är mitt ansvar. Sen så lutar jag mig på Martin eller till exempel Johan då, som har mycket mer erfarenhet att jobba nära golfen som inte jag har. Förmodligen är han idrottssveriges minst omskrivna omtalade i förhållande till den makt han faktiskt har och det värde han sitter på och försöker förvalta. Jag kan inte tyvärr uttala mig om siffror, vad omsättningen ser ut, men tanken är ju att de här, vad vi kallar franchise, kommer ju bli miljardvärderade dollar i framtiden. Det kommer ju ta lite tid såklart. På banan har han en tidigare världsetta som kapten. Yeah, that's why I put the hat on. Am I looking at you as well? Yeah. Oh my god, okay. I'm gonna be like that. You know, it's nice to have people in your team with a vision, with a clear vision, that also have no doubt in their work. It helps to have that confidence around you, very good energy, and we are all there for the right reasons. We want to be successful, but also want to be very authentic. From a business point of view, I think through his experience and through his way of doing business, or the way he did business in the past, all those things they play a very big role in who we want to be and who we want to be associated with. What is actually the purpose, the true purpose of a LIV team, of Cliques? Is it developing golf, or winning golf, or doing business? I wouldn't really point to one thing, but obviously a big part of it is to grow the game of golf, to introduce golf to a lot more people than exist today. I think there's about 85 million active players today around the world, and we want to grow that. And LIV is a new format, new exciting format that hopefully attracts a new generation of golfers. For Cliques specifically, we're obviously a golf team. We want to perform on the golf course. We want to win tournaments. But at the same time, in the concept of actually building a franchise, we can create a business around it. Än så länge, inte minst i övrig svensk media, har beskrivningen av den saudiägda LIV-touren så gott som helt och hållet handlat om etik och moral, stora förluster och svagt intresse. Men det är verkligen inte hela bilden. Fakta är ju att LIV lockar många nya och unga, har en rad publika succéevenemang, utmanar den gamla traditionella tourgolfen, tvingar fram utveckling och sprider den till andra platser jämfört med tidigare. Allt detta, även om frågorna kring format och ägande såklart finns kvar. Bravo! Super! I think the majority of visitors or ticket buyers to LIV Golf have never been to a golf event, which is pretty cool. So we're clearly attracting both a younger, more diverse and a new audience that never seen golf, or at least not seen it live, which is to me really cool. And to that Saudi connection, that moralic ethic point of view, how do you address the fans, the players? Maybe they're maybe not totally comfortable with that. How do you address them? I see completely from a professional point of view. You know, I saw an opportunity to join a startup that I believed in, with a great vision, with obviously a fantastic financial background that they can, if they really want it, they can deliver what they promised, and so far they have done that. If we go morally, you know, I feel like the last 5-10 years in the world, there's not much you can do right or wrong. You know, you have 50% who like what you do, and 50% they don't like what you do. So you need to decide for yourself what feels correct for you, what you can live with, what you feel comfortable with, and you should focus on why you do certain things. Stämpeln som rebellliga finns fortfarande, både i golfpubliken och bland PGA-tourspelarna.
Världsettan Scottie Scheffler är den som på sistone tydligast pekat finger mot de tidigare kollegorna. Att det var de som stack, som förstörde. Så här svarar nu den tidigare ettan med 2 major-vinster också på sitt CV. I think it's a very strong word. No one owns the game of golf. You know, we are all very small pieces in one of the biggest sports in the world. And I think we contribute as much and as good as possible towards the sport. I think by going to a new league to LIV Golf, we also opened up new doors, new opportunities. But we also knew there's going to be a long and rocky way until we get there. De som sorterar in LIV-touren som ett jippo har antingen inte varit där eller vill inte ens inse de möjliga effekterna av den. I helgen som gick var det storsatsning i Miami med mängder av samarbeten långt utanför golfens gränser, andra idrotter och olika artister. Det var den första helgen med reguljära tv-sändningar på den amerikanska marknaden därtill. Och någonstans bland de som är med och driver den moderna golfens nya former och utseende finns en golfgalen svensk techguru, nu med fingrarna också på den här spelkonsolen. Jag tror att man får skilja mellan ligan och de olika lagen. Jag tror lagen har ju inom räckhåll att vara vinstdrivande inom, säg 2 år, skulle jag säga. Så borde lagen kunna på egna ben. Ska du sälja så många kepsar? Sen har vi ju såklart alla möjligheter att utveckla till andra typer av affärsmodeller. Och det har vi ju såklart planer på. Hörde jag videospel? Cleakscraft eller? Nej, det kommer du inte se. Men möjligtvis på en liganivå så tror jag att det kommer komma. En LIV Golf. Där kommer ju du ha svårt att hålla fingrarna. Ja, vi får se. Ja, men jag har ju såklart redan blivit tillfrågad om det inom LIV. Men just nu är mitt fokus på Cleaks. Jag tror jag gör mycket som andra inte gör. Jag tror det är därför jag kan göra saker andra inte kan. God morgon. 04.45 uppstigning. Dags att skjutsa frun till jobbet. Vi delar bil. Träningsdags på väg ut till banan. Kanske inte ska göra det här i bilen. Jag märkte att mitt körkort gick ut igår så jag måste förnya det. En till varm dag i Orlando. Får träna 5 timmar hela morgonen. Nu är det lunchdags. Hem en snabbis. Lunch mellan varven. Stay healthy. Ska ta ut vovvarna. Kallt tidigt i Orlando. Ut och gå med hundarna. Tror jag tävlingen igår. Partävling med Pontus Nyholm. Tycker jag spelar bra. Inte mycket stålar som kommer in just nu tyvärr. Vi gör vårt bästa. Kanske ska jag klippa mig. Ja. Stressigt med alla immigration-papper i green card-processen. Uppdatering på green card-processen. Vi har fått in 2 utav 5 dokument. Så nu tror vi att jag får stanna i landet i alla fall tills all processen är klar. Så att det är grind. De har haft masters där sedan 34. Nej, du måste ha grym längdkontroll med hjärnan så att du är under hålet hela tiden. Man nu sitter där hemma och funderar på jag ska nog ändå försöka ta mig ut. Tipset? Jag lär känna en medlem. Om man nu funderar på jag kanske ska försöka bli medlem då? Försöker man bli medlem så blir man aldrig medlem. Är det lite så att det som händer inne på klubben stannar på klubben? Absolut. Rond 22, nästan över. 18 minuter kommer ju första måndagen i varje månad. Så i början på maj igen. Prenumerera gärna på VTV så får ni en hel del annan golf också. Och ytterligare fotbollsprogram som är av exklusiv form. En sak kvar i det här avsnittet. Sista frågan. Eller som vi säger här i Spanien. La última pregunta. Den sista frågan. Med CV Collection. Chans att bli Golf-Sveriges bäst klädda. Kanske så här, eller i potten. Ett helt set från topp till tå. Kläder från CV Collection. Det gäller att samla svaren på 9 frågor om Ballesteros under hela den här säsongen med 18 minuter. En fråga i slutet av varje avsnitt. Flest rätt vinner i december. Efter den första frågan, här är den andra.
När vann CB sin andra och sista Masters-titel på Augusta? Samla svaren i tävlingen som är för dig som är med i alla 18 minuter. Nästa avsnitt i början av maj. Det handlar mycket om framtidens stjärnor. Hur stor ska du bli? Riktigt stor. Spela Solheim eller vinna någon stor major kanske. Vi hör om de stora drömmarna, men synar också svårigheterna och utmaningarna att göra verklighet av dem. Jävla inspel. Det kanske inte blir Luddes resa. Ni måste kanske göra på ett annorlunda sätt. Ni måste ge lite mer tid. Liksom. Världsettan när då? Snart. 18 minuter rond 23 om karriärens nålsöga. Vi ses den 5 maj. Var det 18 minuter?